Bra, då kommer första frågan. Vilken bedömning använder Gutta när han bestämmer kvaliteten på spannmål? Jerry, vad har du svarat? Ingen aning. Ett streck. Hasse, vad är ditt svar? Falltal. Maria? Jag skämsade och skrev kraftfoder. Rätt svar är falltal. Vilken är Sveriges enda oförädlade lantras av svin? Jerry, vad har du svarat? Lindröd gris. Hasse? Lindröd grisen. Och jag skrev rödinge. Lindröd gris är rätt. Då är alltså 2 poäng för Hasse, 1 på Jerry. 1-1 i alla fall. Vilken av kons magar tar emot maten först? Då vill jag höra era svar. Jerry, vad har du svarat? Vommen. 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 Rätt svar är vommen. Vilken av våra grödor har det latinska namnet Rapanus sativus? Alla klara? Jerry, du börjar med dig. Chansa på råg. Rädisa. Rosmarin. Rätt svar är rädisa. Poäng till Hasse. Det betyder alltså att du har 4 poäng, Hasse. Jerry 2 och Maria 1. Då ska jag gå och hämta er nästa fråga. Vänta där. Tappade helt och hållet allt när jag stod där. Jag har hjärnsläpp deluxe. Jag trodde inte att jag skulle kunna tappa så mycket, men det gjorde jag. Jag fumlade till allt som fanns där. Maria, hon hamnade i någon koma för hon kunde ingenting där plötsligt. Så hon var nog stressad. Jag var förvånad att Maria var så blek idag. Men det är så där, det snackas en massa före. Och så hamnar vi där igen. När tävlingen kommer igång så man ser vad människor går. Jag tycker inte det var det. Här har ni en av era kor. Som ni ser finns det 3 stycken slaktdelar markerade. Jag vill att ni skriver upp namnet på slaktdelarna. Varje rätt ger 1 poäng. Jag vill att ni skriver nummer och namn. Del nummer 1. Jerry, du kan börja med att svara. Högrev. Hasse. Högrev. Maria. Bog. Rätt svar är högrev. Då tar vi del nummer 2. Rostbiff. Rostbiff. Rätt svar är rostbiff. När styckdelarna kom fram så kände jag mig inte positiv överhuvudtaget till det. Jag fick totalt hjärnsläpp. Då har vi nummer 3. Franziska. Hasse. Franziska. Maria. Lägg. Rätt svar är Franziska. Skit. Maria, du har bara 1 rätt. Det betyder att du inte kan komma ikapp, så du behöver inte svara på resten av frågorna. Du står mellan Jerry
awesome. Det är så jävla typiskt mig att vara så jävla klantig i slutspurten. Jag fick total kaos i huvudet. Jag trodde inte att jag skulle kunna tappa så mycket, men det gjorde jag. Jag fumlade till allt som fanns där. Hade vi kunnat stå där och vi skulle laga en maträtt, bygga någonting, vad som helst, så hade jag gjort det. Men just i det tillfället, just vid den här stunden, så tappade jag allt. Fuck my life. Åh, det är... Vilket är det mest odlade sädesslaget i Sverige? Enligt vad Gutta har sagt till. Fan, vad har han sagt? Jerry, då börjar du. Vete. Asså. Vete. Rätt svar är vete. Ja. Är du nervös nu, Hasse? Nej, inte jag heller. Hur många klövdjur fanns det på farmen för en vecka sedan? En luring. Det är dumt att ändra sig, brukar de ju säga. Om du har rätt nu, Hasse, och gör det fel, då är tävlingen av. Jerry, vad är ditt svar? Jag skrev 3 här till slut. Hasse? Jag skrev 8. Ja, Hasse. Du har alla rätt. Du är semifinal. Grattis! Tack. Snyggt! Grattis, Hasse. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Grattis. Tack.